hej och välkommen. Hej, tackar så mycket. Vem är du? Jag heter Tobias Harding, jag är forskare på Linköpings universitet och forskar om svensk kulturpolitik. Vad har du skrivit om i boken? Skrivit om, i praktiken har jag skrivit en del spekulationer om statens roll i svensk kulturpolitik i 30 års perspektiv och hur det kan komma att utveckla sig. Spännande. Vad kom du fram till? Ja, jag är egentligen ganska skeptisk. Jag tror inte att det kommer att hända särskilt mycket. Jag tror att staten kommer att fortsätta vara uppbunden av sina institutioner, av de stora teatrarna, av i och för sig viktiga åtaganden som public service-tv, dramatiska teatern, museerna och så vidare. Vilket någonstans binder upp handlingsmöjligheterna ganska mycket om man inte tänker sig att man ska lägga till väldigt mycket mer nya pengar. Det verkar just nu ganska osannolikt, men den som lever får se. Vad kommer vara den största skillnaden mellan 2010 och 2040? Jag tror att de stora skillnaderna kommer att hända någon annanstans än i den statliga kulturpolitiken. Om man ser över lång tid, som jag gillar att göra, så märker man att den är ganska stabil, även när det händer extremt stora saker i omgivningen. Ser vi tillbaka 30 år så har kulturlandskapet förändrats ganska kraftigt i termer av internet, nya konstformer, nya kulturformer, ungdomskultur och så vidare. Men ser man på vad staten gör så är skillnaden inte jättestor. Vilket gör att det är mycket lättare att förutse vad staten kommer att göra än vad som kommer att hända i kulturlivet. Så staten kommer aldrig anpassa sig? Frågan är om den ska göra det. Politikens syfte är inte bara att anpassa sig heller. Men det kan vara att ta hand om det bestående. Sen vet man aldrig. Det kan hända ganska radikala saker under en 30-årsperiod. Jag kan ha fel. Men skulle jag satsa pengar på det så skulle jag inte tro det, nej. Vad kommer den största positiva skillnaden att vara? Oj. Jag tror att vi kommer att få se en anpassning. Förhoppningsvis så kommer vi få se en stat som inte har samma ambitioner att kontrollera allting. Det skulle jag säga väldigt positivt. Förhoppningsvis så kommer den också kunna fortsätta att hantera de uppgifter som den har och ta en roll för att säkerställa friheten i kulturlivet. Det hoppas jag. Men det är inte så mycket en skillnad. Spännande. Tack.